IFK Göteborg tog emot Åtvidaberg på Gamla Ullevi inför 11 855 åskådare. Gryende vårväder och en gryende form för hemmalaget med en seger senast i bagaget. Åtvidaberg däremot två raka förluster. Hände inte så mycket under första halvlek före mot slutet, men då var det rejält. Stefan Selakovic inlägg och Hannes Stiller som gjorde sin första match för året i startelvan. Och han tackade för det förtroendet genom att sätta 1-0 i 41 minuten. Stefan Selakovic kom fram fint på kanten. Det var mycket anfall på högerkanten för IFK Göteborg denna eftermiddag. Det var segerreceptet. 1-0 där och några minuter kvar till pausvilan. Det skulle följa ytterligare ett stillermål. Denna gång är det Emil Salomonsson på högerkanten utmanar och så får han till ett inlägg och kolla en snygg sak av Hussein där. Och så Stiller som trampar ut lite så vänder han om och så sätter han sitt andra mål i matchen och då står matchtiden på 45 minuter och 12 sekunder på tilläggstid i första halvlek. 2-0 för IFK Göteborg. En härlig avslutning för Blåvitt i slutet av första halvlek och framförallt en show av Hannes Stiller. 33 år men spelar som en betydligt yngre spelare. Andra halvlek då. Då ska IFK ytterligare komma fram på högerkanten. Selakovic till Hussein som prickar treramen i 48 minuten. Där var det nära att matchen definitivt hade punkterats. Men fortfarande 2-0 men inga direkta Åtvidabergs chanser för en här då. Det börjar bli lite oroligt i IFK-försvaret och det utmynnar i att Kjetil Wähler fäller en Åtvidabergs-spelare. Hade ett gult kort, får sitt andra och därmed får IFK avsluta med 10 man. Ska väl fortfarande inte vara någon fara tycker man. 2-0 men frisparksläget ska utnyttjas av Åtvidaberg och Jesper Arvidsson. Men han får mycket hjälp av John Allbåge i IFK-målet som behandlar bollen som en badrumstvål och tappar den in i mål. Hopp för Åtvidaberg. 2-1 reducerat Jesper Arvidsson i 69 minuten. Allbåge suckar tungt efter sin tavla. Men trots att Åtvid fick spela med en man mer så skapade man inga kvitteringschanser. Det var ganska lugnt där bak för Allbåge under slutminuterna. Istället då ytterligare ett stillermål, inte så långt ifrån då. Från högerkanten så är det Robin Söder, inhopparen. Där hittar han Stiller som har lite för bråttom där i avslutet. Var sugen på att bli tremålsskytt. Men han får nöja sig med två mål och IFK Göteborg 2-1 mot Åtvidaberg. Det var inte länge sedan Blåvitt låg sist och Åtvidaberg ledde. Nu var Göteborg 8 poäng. Åtvidaberg stod kvar på 9 poäng.